Hejsan hejsan, idag tänkte jag göra en video. Och jag kommer göra en video med mina hundar. Och här är Ena. Han heter Bebis. Hej baby! Hej, kolla mot kameran nu då. Och så har jag en till här borta. Hon ligger och vilar nu. Hon ligger och vilar. Och det är min lösa hund. Oj du, kom, blev du... Nej, Bebis. Nej, inte bitas! Oj, förlåt ifall det blev lite vingligt där, men hundarna kan bråka ibland. De går och lägger sig. Enas är trött hela dagarna, det är den här vovsen. Hela? Bebis, hon vill leka. Ska ni ha klart Det är hon. Du vill leka, du. Ja, jag har 4 olika hundar, fast en har vi sett. Annars skulle vi inte ha fått bebisar. Och den har nyss varit magsjuka, men... Och hon bodde efter långt härifrån. Ester. Kom nu baby, kom hit. Hera, hon är väldigt skön och mysig. Hon vill vara med... Hon vill vara en sällskapshund. Hon är världens bästa sällskapshund. Sen har jag en till som bor hemma. Kom Bebis! Hemma hos mamma, men jag kanske kan filma han i någon video, jag vet inte. Så... ta bort det. Ja. Bebis! Kom! Jag ska se ifall jag kan göra i slut. Bebis! Kom! Jag har en Bebis! Men hon vill ju leka med dig också. Filma mig. Ja, så kan du filma Pepper. Bebis. Som ni ser, vi börjar tapetsera. Har vi. På väggarna. Det är inte jag som filmar, det vill också stor. Han kanske vill säga hej till kameran. Och nu kommer han få vara med hundarna och vi säger... Alla i hunden är rädd för det. Hela. Oliver på ballen. Där är hela. Men jag är sjuk så... Så kommentera gärna inte varför han är liksom naken. Så nu ska vi ta och gå upp lite. Då går vi upp för trappan. Här har vi också börjat beställa. Och det är jättefarliga saker i trappor. Ja. Det är vattenmätare, lim. Så är vi på väg upp till mitt rum. Jag ska bara klippa om. Ja. Som sagt. Det är mitt rum. Det är inte städat då. Här sover jag. Här. Där. Oj, shit, en vatten har jag alltid inne. Och här inne kommer min lilla syster med natthöja sover här inne. Det är liksom en koja. Så här har vi ett stor himla tv. Och där har vi den. Och här har vi julgran. Idag ska man dansa ut julen. Och här har min lilla syster gjort en hundteckning. Här är en med nyckelpiga. Och här med 3 olika äpplen. Musketörer tänkte jag säga. Här har hon också gjort en katt, ett tåg, en uggla och en elefant. Och här har hon gjort en ljusstakel, en segelbåt, men som ni kanske inte ser, en clown, ett paraply och ett lejon. Och så ni bara vet vad vi ska göra i nästa video, jag och Oliver. Oliver ska sminka mig med bindel, eller hur? Ja. Så då kan du filma mig nu. Då syns vi nästa gång, så hej då! Hej då! Yay, musketa!